Jag är född och uppväxt i Norrland så att jag har alltid varit nära motorfordon. Man behöver transportera sig där uppe så att då blir fordon en naturlig del av det. Och när jag flyttade hit till Linköping och började studera, då började ett nytt labb här. Nu kunde jag äntligen kombinera min akademiska bana, mitt matematiska intresse med fordonsintresset som jag hade från barnen. Min personliga drivkraft är min egen nyfikenhet. Jag vill veta hur saker och ting fungerar. Naturligtvis är målet med forskningen att vi ska ha rena fordon, bränslesnåla fordon och säkra fordon som gör att transporterna blir bättre för oss människor. Jag tycker om att jobba med händerna. Min pappa var möbelsnickare så att jag snickrar på huset. Sen har jag en annan hobby och det är att spela flipper. Så att jag har tre flipperspel hemma.